Och så, Per Frick. Frick provar från distans och returen. Nej men Hedlund, Hedlund! Målet är ju tomt! Vad gör Hedlund? Lägger bollen högt på läktaren. När målet är alldeles tomt. Vad gör han, Hedlund? Jo, på det här viset. Martles retur rakt ut i banan. Det är bara att rulla in 1-0. Men solsting på Hedlund gör att han lägger bollen över ribban.